God kväll och varmt välkomna till Snack. Programmet där vi genom samtal och diskussion uppmärksammar aktuella problem i samhället. I dagens avsnitt kommer vi att prata om ungdomars syn på droger. Vad är det som händer i kroppen när man känner sig påverkad? Och på vilket sätt kan hälsan ta skada av ett långvarigt drogmissbruk? Mitt namn är Klara Lindgren. Välkomna till Snack. Kvällens första gäst är Pierre, som redan vid ung ålder kom i kontakt med droger och därav gled in i vad som kom att bli 10 års missbruk. Idag mår han bra och ska berätta sin historia för oss. Därefter kommer vi att bjuda in Robert Åkesson, vd och grundare till stiftelsen Choice, som jobbar i syfte till att utbilda och undervisa ungdomar om hälsa. Avslutningsvis kommer vi få ta del av lite härlig musik från vårt eget husband. Nu kommer vi att få ta del av en explainer där vi får reda på vad som händer i kroppen när man är drogpåverkad. Det finns många olika typer av droger. Här i Sverige så är marijuana och hasch de allra vanligaste, men de så kallade partydrogerna som ecstasy, MDMA, LSD och Molly har blivit allt mer populära den senaste tiden. Ecstasy och MDMA skapar euforiska känslor i kroppen som kan få en att vilja dansa i flera timmar, man får ökat självförtroende och ökad sexuell lust. Men det som händer är att hjärnan tar allt serotonin och skickar ut det på en gång, så man känner extrem lycka. Men problemet är att de här serotoninreserverna som naturligt finns i kroppen, de blir helt tömda och man riskerar att gå in i en depression som kan vara i flera veckor. LSD är en hallucinogen drog som påverkar våra sinnen som känsel, lukt, hörsel och syn. Man kan alltså börja se musik och höra färger. Tidsuppfattningen blir helt off och man kan börja se saker som ingen annan ser. LSD är en av de absolut starkaste drogerna och endast en liten dos kan medföra biverkningar som psykoser och depression. Det finns alltså många olika typer av droger och det de har gemensamt är att de förvränger ens verklighetsuppfattning och de kan innebära omfattande typer av biverkningar. Hej Pierre. Tack snälla. Tack för att du är här idag. Ja, tack. Hur mår du? Jag mår bra, superbra. Lite nervöst. Ja. Men annars är det bra tycker jag i stora hela. Vi har ju kollat på en explainer om vad som händer i kroppen när man är drogpåverkad. Ja. Du var bara 15 år när du första gången testade på någonting. Ja, det var hasch och marijuana som hasch, testade. Ja. Kommer du ihåg hur det kändes? Första gången så hände det inte så mycket för mig. Det var andra, tredje gången som jag liksom blev flummig då. Och för mig var det var skönt. För jag slapp tänka och ha mina tankar i huvudet. Så det blev som en liksom verklighetsflykt lite. Jag fattade inte det då, men det var det som hände och jag gillade det väldigt mycket. Kan du komma ihåg hur ditt liv såg ut under den här tiden? Om du pratar om en verklighetsflykt? Ja, alltså mitt liv, jag var ju 15-14 år där, så jag bodde ju hemma och så. Mina föräldrar är fungerande människor liksom, och det hade varit en liksom, jag mådde dåligt för de hade skilt sig och det var ganska smutsig skilsmässa på det sättet, så det var liksom så på det sättet mådde jag nog dåligt då, plus det är en känslig ålder, man behöver tydlig vägledning liksom, så att ja, det var så det såg ut. Jag spelade fotboll, mycket idrott liksom. Berättade tidigare att du sökte mycket om efter kick och liknande. Att på någonting så fick du känna dig lite mer alert och liknande. Ja, det har varit kickar och gemenskaper som jag sökt mig till. Och i ung ålder så fick jag ut av fotbollen. Sen där när jag blev lite äldre, 14-15, så började jag liksom komma in i ett graffiti-sammanhang. Och fick gemenskap där och bekräftelse och kickar och allting. Bekräftelse att folk såg vad jag gjorde och gemenskap också. Jag fick nya vänner och så. Och senare fick jag det i missbruk också. Hur skulle du säga, när kände du att du kom in i att det blev ett problem om du fortsatte att bruka droger? Ganska snabbt ändå, för att jag aldrig kunnat dricka som en normal människa, utan ganska tidigt så liksom hamnade jag på, jag tror jag testade vid 15 års ålder, vid 16-17 års ålder så hade jag varit på Maria Ungdom flera gånger. Men sen hittade jag ju liksom haschet och marijuana som jag höll på med länge. Där blir det inte samma
stora konsekvenser. Det kan man liksom gömma lite mer än alkohol. Vad tror du fick dig att känna att du ville vara i den världen? Hur eskalerade det? Bra fråga, jag vet faktiskt inte. Det var väl liksom att jag mådde väl dåligt. Alltså, jag visste inte då att jag mådde dåligt. Men när jag kollar tillbaka på mitt liv nu, när jag var 14, 15, 16, 17, så kan jag se att jag mådde dåligt då. Så det är nog det. Jag mådde inte bra. Jag hade ingen tydlig vägledning, som jag sa tidigare. När kom vändpunkten? Vändpunkten kom ju när jag var 25 då, när jag blev nykter liksom, och vändpunkten var att jag mådde riktigt, riktigt otroligt jävla dåligt. Och det var det som gjorde att så här orkar jag inte må. Antingen så tar jag mitt liv nu eller så söker jag hjälp. Och då sökte jag hjälp och tog det liksom. Vilken hjälp fick du då? Jag visste inte så mycket om det, så jag sökte mig liksom till Capio Maria. Där träffade jag en tjej och hon slussade mig vidare. Jag berättade för henne hur jag använde droger och hon förde mig vidare till 12-stegsprogrammet där. Och det var där jag började jobba med mig själv och kolla vad är bakomliggande orsak till att jag mår så dåligt. Liksom. Var det en lätt resa eller hur var resan till att bli nykter? Alltså det var ju från att jag började första gången så var det en otroligt lång resa. Men när jag väl liksom hade slagit i botten och mådde så där dåligt, då gick det ganska snabbt att börja må bra igen. Jag liksom började jobba med mig själv i det här 12-stegsprogrammet. Och jag fick en ny gemenskap där. Nya vänner som också var nyktra och drogfria. Och ja, jag började jobba med mig själv och började må bra ganska snabbt. Mm. Alltså 2-3 månader så mådde jag ändå okej igen. Liksom. Det blev kanske också en peppande faktor att fortsätta jobba för att må bättre. Ja, men 100%. Och ja, jag fick mycket sidovinster. Liksom. Jag kunde ta hand om barnen och du vet, man blir bättre på jobbet. Ja, för du har 2 barn. Mm, exakt. Jag har 2 barn som är 4 och 6. Så att jag var... Min äldsta dotter var 1 år när jag blev nykter och drogfri. Mm. Liksom, så att det är ju en otrolig vinst alltså, att de får växa upp med mig som en liksom, nykter och drogfri pappa. Mm. Det kommer inte vara en stor del i deras liv. Liksom. Nej. Så idag skulle du, hur mår du idag? Jag mår jättebra. Alltså, livet är livet och det händer saker hela tiden liksom, i livet. Men jag kan hantera det. Förut behövde jag hela tiden fly från mina känslor. Och det spelar ingen roll om det var bra känslor eller dåliga känslor. Jag behövde hela tiden liksom knarka och dricka. Mm. Och det är det som är skillnaden idag. Jag kan må dåligt. Det händer saker. Jag kan också må otroligt bra. Mm. Och just nu är jag på en väldigt bra plats. Så härligt att höra. Det var ju ändå 15 år sedan du själv var 15. Mm, yeah. Och vi har tittat lite på hur ser ungdomar idag på den här frågan. Och vi tänkte att vi skulle titta på ett inslag om det. Yeah. Grupptryck, stress eller bara för nöjes skull? Ja, hur pratar ungdomar kring droger idag? Och känner man till konsekvenserna? Vi har snackat med några ungdomar. Det kan ju vara på grund av olika anledningar. Vissa tar det för att de tror att det ska typ vara kul. För att man ska få en liten verklighetsflykt. Vissa gör väl det för att bara ha kul. Underlätta vardagen, att det kanske blir som en så här självmedicinering för att man mår dåligt. Bland ungdomar i alla fall så handlar det mycket om många testar, så varför ska inte jag testa? Och vissa tar det för att de faktiskt har det jobbigt och försöker kanske undanfly sina problem och så. Alltså det är ju ganska normaliserat, speciellt när vissa länder har gjort det lagligt. Då måste man nästan prata om det. Nej, det skulle jag nog inte säga att det är. Absolut, det gör det. Nej, inte speciellt mycket. Inte så här extremt nära, men om jag skulle vilja få tag på droger så skulle det absolut vara möjligt. Ja, men jag har aldrig sagt ja. Vanligast är det så här festsammanhang, antar jag. Inte jättemycket. Jag har väl stött på det, men inte markant. Jag skulle säga att droger finns i mina minnen. Jag tror att det viktigaste är att be om hjälp. Om man inte kan prata med sina föräldrar så är det ju bra att kanske gå till någon man har förtroende till. Jag tror att det är väldigt svårt att ta det här första steget och faktiskt berätta för någon att man har ett problem och erkänna det för sig själv.
Jag tycker det borde finnas mer information om hur man kan faktiskt få hjälp. Jag tror det är ganska svårt att ta det steget att be om hjälp. Då vill jag passa på att säga hej och välkommen till dig, Robert Åkesson. Tack. Trevligt att du är här med oss idag. Ja, det är kul att vara här. Du är grundare till stiftelsen Choice. Och ni arbetar för att förebygga ungdomars... att de inte ska komma in i droganvändning och veta mer om vad som sker och händer och hur det påverkar hälsan. Stämmer bra. Kan du känna igen dig i det här som ungdomarna säger? Ja, det är precis det vi jobbar mot, om man säger så. Det är anledningen till varför vi finns till också. Och när man hör Pierre beskriva sin resa också och hör de här ungdomarna så förstår man att man måste arbeta med de här frågorna. Och man måste göra det i tidig ålder. Så vår idé, Choice, är en ideell organisation som har arbetat i 12 år med att förebygga psykisk ohälsa och missbruk och självmord bland unga. För det är inte ovanligt att när man använder droger så leder det till psykisk ohälsa. Och ibland då, som Pierre var inne på, så kan man också få självmordstankar. Det går så långt att de tar sitt liv. Så att droger har en tydlig koppling till psykisk ohälsa. Och frågan är lite grann, när ska man gå in och göra det här? Och vår idé är att gå in tidigt, innan ungdomarna börjar använda droger, innan de blir sjuka, innan de utvecklar psykiatriska sjukdomar. Det är vår idé. Och på vilket sätt arbetar ni då? Ja, vi jobbar, som det heter, med primärprevention, kallas det inom folkhälsovetenskapen. Så vi har unga läkare och läkarkandidater som kommer ut till skolorna. De åker från sjukhusen till skolorna med vårt utbildningsmaterial. Så att de undervisar eleverna om hur kroppen fungerar och hur den påverkas av alkohol, narkotika och tobak, helt enkelt. Och för de ungdomar som kanske redan har kommit i kontakt med droger, har ett problem, vilken hjälp kan ni ge dem? Vi har en mottagning också kopplat till organisationen där det finns legitimerad personal, så dit kan de vända sig också. Men sen handlar det väldigt mycket om att när du är i 15-16 års ålder, jag kommer tillbaka till Pierre igen här när han debuterade, så handlar det egentligen om att ha någon att prata med. Där kanske du inte behöver psykiatrisk behandling på en gång, utan där kanske du behöver ha en ung vuxen som ser dig, som hör dig. Alltså någon du kan vända dig till, någon du kan prata med. För att skälet många gånger, det är lite som de var inne på här ungdomarna, det är att vad är det som gör att man börjar använda droger? Ofta är det att man kanske inte mår bra. Och vad gör man då? Ja, men då vill man gärna självmedicinera, som det heter. Hade det funnits en vuxen där eller någon annan som du hade kunnat prata med i det steget, så men då är det lättare kanske att sluta. Men ju längre du håller på med detta, det vill säga använder det, desto svårare blir det att sluta, helt Absolut. Enkelt. Men det går att komma ur det här, och det är ju väldigt positivt. Det har vi ett levande exempel på här. Känner du, Pierre, när du hör om det här, att hur hade du koll på det här när du var 15? Hade en stiftelse som Choice eller informationen kunnat hjälpa dig annorlunda? Absolut, det tror jag. Och jag håller med om att man behöver unga, liksom vuxna förebilder som inte är ens föräldrar. Liksom. Och jag kunde också känna igen mig jättemycket med så här grupptryck, var det någon som sa där. Att man är rädd för att vara utanför. Om jag har 4 vänner och alla de använder, ska jag vara den som säger nej då? Alltså, då blir jag ju helt utanför och ensam. Då behöver jag någon slags ersättning till det. Tror jag. Och något annat liksom. Kanske kan en närvaro i skolan som av Choice till exempel få alla att tänka och öppna upp sitt sinne mer i de här frågorna. Absolut. Hur skulle du säga att ni får, vilken liksom reaktioner får ni från ungdomarna av att ni är där? Ser ni någon skillnad av er närvaro? Ja, alltså det är positivt när det kommer ut unga läkare eller läkarkandidater till skolan. Och det vi hör från eleverna, det är just att de här föreläsarna är ganska nära i ålder. Så de känner igen det här lite grann. Det var inte så länge sedan de var i den åldern. Nej. Vilket gör att de kan prata samma språk. Och vi läkarna är ju där i sin profession. Så de har inte egentligen uppgiften att skrämma ungdomarna. Därför att ungdomarna vet att det är farligt. Men de vet inte alltid varför. Nej. Och det är det som avsändarna här, läkarkandidaterna, förmedlar då.
till ungdomarna. Så det finns ingen skrämselpropaganda inbyggd i vårt material, utan tvärtom. Ska du förändra någonting så kan inte andra berätta till dig att du ska göra det. Du måste själv komma till insikt. Mm. Och för att du ska komma till insikt, ja, då måste du själv få kunskap. Mm. Och när du får kunskap, då är det lättare att förstå det här. Mm. Och det är lite det som du jobbar med idag, med 12-stegsprogrammet också. Jag menar, du kommer ihåg första gången du var där. Mm. Och så tittar du på idag lite grann. Det är stor skillnad. Ja, ja, absolut. Upplevde du att det var lätt att hitta hjälp när du väl var redo för den? Ja, alltså hon hjälpte ju mig med. Hon som jag träffade på Capio slussade mig liksom vidare. Mm. Och där när jag kom dit så kände jag igen mig vad andra sa. Mm. Det var också det som du pratade om. Att så här, de låg ganska nära i ålder, de som var där. Mm. Så det liksom, jag tror att alla har haft någon sån här gubbe som kommer och pratar på skolan. Bara alkohol och droger och... Man kan inte relatera till det, för Nej. Han är liksom 60 år gammal och... Plötsligt kunde man finna en ny form av gemenskap istället. Ja, exakt. Det är enklare med ålder och någon som kanske är lite liknande än själv. Mm. Så tror jag. Och där så måste jag tacka er jättemycket för att ni har kommit hit. Vi ska avsluta med att få lyssna på lite musik. Det är du, Pierre, som tillsammans med dina barn har valt ut en låt som har betytt mycket för er tillsammans. Mm. Vilken låt är det? Miss Li, Instruktionsboken. Då ska vi få lyssna till Instruktionsboken. Jag letade under stenen bakom trädet bredvid huset. Jag har sprungit flera mil, jag säkert 1000. Men jag har ännu inte lyckats hitta det. Tagit tåget till Berlin och jag festat hela natten. Sköljt ner lyckopillerna med heligt vatten. Men ingenting har ännu fått mig att bli hel. Det verkar så lätt för dem som hittat rätt, som funnit lösningen. Men jag kan bara inte hitta den. Instruktionsboken för de som är lost i livet, den för de som söker något hela tiden. Jag har letat typ överallt, men jag kan inte hitta den instruktionsboken. Jag har letat djupt i flaskan och ner för röda mattan. Trodde lyckan fanns i kändisarnas slattar. Men hur mycket jag än drack så blev det stelt. Gick till kyrkan, frågade prästen, bad till Gud och plöjde Bibeln. Gjorde 1000 lyckotester i mobilen. Men det visar bara att jag är rätt skev. Men det verkar så lätt för dem som hittat rätt, som funnit lösningen. Men jag kan bara inte hitta den. Instruktionsboken för dem som är lost i livet, den för dem som söker något hela tiden. Jag har letat till överallt, men jag kan inte hitta den. Instruktionsboken för de som är lost i livet, den för de som söker något hela tiden. Jag har letat typ överallt, men jag kan inte hitta den. Instruktionsboken. Och med det så vill vi tacka för ikväll. Tack för att ni har tittat med oss. Nästa avsnitt är vi tillbaka med nya ansikten, nya teman och nya diskussioner. Tack för ikväll. Instruktionsboken för de som är lost i livet, den för de som söker något hela tiden. Jag har letat typ överallt, men jag kan inte hitta den. Instruktionsboken i livet, den som söker någonting.
inte hittat den instruktionsboken.